Och jag vill att vi ska leda en bred folkrörelse för trygghet. En folkrörelse som när andra splittrar samlar. Som när andra vill skära ner bygger upp. Och som när andra misströstar skapar tro på framtiden. Fokuset låg på trygghet under Socialdemokraternas tåg och tal under 1 maj. I Stockholm lovade statsministern dessutom högre pension med upp till 600 kronor i månaden för de flesta pensionärer. Jag tror säkert att han har skäl att känna sig nöjd med eftersom det fanns ett väldigt tydligt folkligt löfte, och så är det inte alltid, om jag minns rätt från 2014. Så då handlade det om ytterligare miljarder till SBAB för att finansiera fler bostäder. Men det är ju inte i närheten av något så folkligt som att över 1 miljon pensionärer ska få det bättre. Nej, men i grunden så ser jag att vi behöver höja och ha högre pensioner. Sen får vi ta just det här förslaget som Socialdemokraterna har nu, ta in det i pensionsgruppen. Det är där vi gemensamt beslutar. Men vi ser väl två vägar. Man kan antingen höja pensionen eller så kan man fortsätta att sänka skatten ännu mer för pensionärer. Det viktigaste är ju att fler pensionärer som har jobbat ett helt liv också får en högre pension. Finansminister Magdalena Andersson talade i Malmö och Landskrona. Även hon kom med ett löfte gällande tryggheten. Och det är därför vi trappar upp kampen mot gängen och den organiserade brottsligheten. Det är därför vi skärper straffen för att få bort vapen från gatorna. Det är därför vi vill strypa de svarta pengarna. Och det är därför som vi vill se 10 000 nya polisanställda, många av dem utbildade här i Malmö. I Kungsträdgården talade vänsterledaren Jonas Sjöstedt som fokuserade på bland annat A-kassan. Ja, vi vill att man ska införa en avdragsrätt för avgifter till A-kassan. Det innebär att fler kommer att få en försäkring mot, alltså, som ger dem ekonomisk trygghet vid arbetslöshet. Och det är otroligt viktigt, både för att man inte ska bli fattig då och för att hålla uppe lönerna. Vi har redan fått igenom en avdragsrätt för fackförbundsavgifter. Den genomförs om någon månad. Och nu vill vi ta ett steg till för ett jämlikare Sverige.